Vi får samlas den här adventssöndagen i Karlstad domkyrka för att fira gudstjänst. De rådande förhållandena gör att vi endast är några få samlade här i kyrkan. Däremot är ni många som finns med framför tv, radio eller vid datorn. Ni är alla välkomna att ta del av gudstjänsten var ni än är. Det är andra söndagen i advent idag och ämnet för dagen är Guds rike är nära. Vi tar upp en kollekt som går till ACT, alltså Svenska kyrkans internationella åtaganden på olika sätt. Det går bra att swisha kollekten med det nummer som visas på skärmen under gudstjänsten. I gudstjänsten ber vi för stiftets alla pastorat. Vi har också tacksägelser efter begravningar som varit under veckan i Karlstad. Om ni där hemma skulle ha tillgång till en psalmbok så finner ni bibeltexterna under rubriken Andra söndagen i advent, den första årgången. Innan vi sjunger den första psalmen så tänder vi de båda första ljusen i adventsljusstaken. Det är advent och vi sjunger psalmen 421 tillsammans. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är här, evig, öppen och nära. I denna rymd möts vi, i denna kärlek lever vi. Inför Gud ber vi. Helige Herre Gud, helige starke Gud,
Helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förvarma dig över oss. Herrens ord är den gammaltestamentliga läsningen på andra söndagen i advent. Profeten Mika gör upp med grymma ledare, orättfärdiga präster och falska profeter. På grund av dem, förklarar han, kommer landet att förstöras. Men det finns ett hopp, och det förkunnar profeten i Mika kapitel 4, verserna 1-4. Den dag ska komma då berget med Herrens tempel stod där och blir fast som det högsta av bergen, överst bland höjderna. Folken ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma och de ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sions ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, kippa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plågbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd, och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Sakta det klingar, nu är advent, frälsaren kommer, Gud honom sänt. Rediga taga honom emot, kasta din börda ned för hans fot.
det hoppets bidandets tid. Snart ljuder änglars budskap om frid. Sakta de klingar, nu är advent. Frälsaren kommer, Gud honom sänt. Hör Herrens ord i episteln på andra söndagen i advent. Paulus skriver till de kristna i Rom och uppmanar dem att visa hänsyn mot varandra. Framför allt mot de svaga. Profetiorna om Kristus visar på vilket sätt Kristus varit föredöme i detta, förklarar Paulus. Så här skriver han i Romarbrevet, 4-7 versen. Alla profetior i skriften står där för att undervisa oss så att vi genom vårt uthållighet och den tröst skriften ger oss kan bevara vårt hopp. Måtte uthållighetens och tröstens Gud göra er eniga efter Jesu Kristi vilja så att ni alla med en mun prisar vår Herre Jesu Kristi, Gud och Fader. Godtag därför varandra så som Kristus har godtagit er till Guds ära. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Oh,
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Lukas evangeliets 21 kapitel, verserna 25-36. Jesus sade till sina lärjungar: tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna, och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rotlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen. Till himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. När allt detta börjar, så räta på er och lyft era huvuden. Ty er befrielse närmar sig. Han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni när ni ser detta hända att Guds rike är nära. Sannoliken, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er vakt så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara, för den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var det du, Kristus. Två ljus kvar i vår adventsljusstake. Två veckor kvar, sen kan vi fira jul. Vi har kommit halvvägs. Med varje ljus som vi tänder i våra adventsljusstakar blir det ljusare i rummet. Ljuset växer till och vi börjar ana ljuset som väntar oss på jul. Längtan efter ljuset är stort i år. Det är en längtan efter ljus, närhet, beröring och värme. Efter befrielse och efter att få andas fritt igen. För nu så känns det så trångt här inne i hjärtat. Räta på er och lyft era huvuden. Ty er befrielse närmar sig, säger Jesus i dagens evangelietext. Trösterika ord som vi behöver höra just nu. Men i texten får vi höra något mer. Jesus talar också om att människorna ska förgås av skräck. Han talar om rotlöshet, rädslan och ångest och världens undergång. Det är väl inget vi vill höra just nu. Jag har fått frågan några gånger nu under den senaste tiden. Vad vill Gud säga oss med denna pandemi? Är detta världens undergång som pågår just nu? Om vi ser på klimatförändringarna och allt annat som sker i världen just nu så skulle man lätt kunna tro det. Men är det verkligen det som Gud vill säga oss? Egentligen vet vi det redan, att världen någon gång kommer att gå under. Solen kommer inte värma oss för all evighet.
Det har mänskligheten räknat ut för länge sedan. Men som vi ser i evangeliet idag så är denna sanning inte den sista sanningen utan bara den näst sista. Jesus säger att när allt det händer, då ska ni inte gömma er i rädslan, utan då ska ni räta på er och lyfta blicken, för räddningen är nära. Och om man nu kan tro på det Jesus säger och ta till sig de orden som en tröst, och om Jesu ord blir till en tillförsikt, då får man ta del av ett mysterium. För då kan man komma till insikten om att man inte behöver lura sig världen bättre än den är. Man kan ta världen som den är och kan i denna tro och tillit lättare härda ut den. Världen som den är inget Guds straff, utan det är vi människor som har gjort den till det den är just nu. Men med Jesu löfte om att befrielsen är nära behöver vi inte förtvivla över världen som den är. För det är som sagt inte sista sanningen. Det slutar inte där. Vi som kristna är förhoppningsvis inga naiva optimister som blundar för det svåra och ser världen bara som en ljuvlig skogsäng. Mitt i mörkret kan vi trots allt våga lyfta blicken. Mitt i natten, där en förlorad värld hotas av att gå under i sin egen förtvivlan, då går morgonstjärnan upp. Lys morgonstjärna, Gud har tänt, och kom till oss, kom Guds advent. Förjaga mörkret tills vi ser en värld där Gud din vilja sker. Var glad, Immanuel, ge frihet åt vår bunden själ. Dessa undergångstecken blir helt plötsligt till frälsningens budbärare. Den förlorade världen störtar inte ner i intet, utan den faller i Guds famn. Det är den sista sanningen. Den faller emot Guds levande ord som föds i ett stall. Det är detta ljus från kärnan i Betlehem som vi anar när vi tänder våra adventsljus. Dörren står på glänt och ljusskenet vill dra oss närmare. Gud blev människa för att rädda och fånga upp oss, för att vara med oss och nära oss. Detta är den sista sanningen, vår tröst. Och det kan ge oss mod och tillförsikt att kämpa vidare och hålla ut lite till. Det kan ge oss hopp och hjälpa oss att inte ge upp. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå, säger Jesus. Jesus vill inte att hopplösheten och förtvivlan segrar över hoppet. Jesus vill inte att mörkret och undergång segrar över hoppet om framtiden med Gud. Och det som hjälper oss att kunna hålla upp hopp och mod i dessa tider är att vi påminner varandra om det och tröstar varandra. Idag firas andra advent, men för mig är det även Sankt Nikolaus. Jag har ställt en nyputsad sko framför dörren hemma och under natten fylldes den med godis. Denna dag som är stort i Tyskland firas till minne av Sankt Nikolaus, biskopen av Myra som levde på 300-talet. Han gav sitt arv till de fattiga. Han hjälpte fattiga kvinnor att kunna gifta sig. Denna dag påminner mig om hur mycket vi får som gåva av Gud. Och ur denna rikedom kan vi själva bli till glädjens budbärare. Lite grann som Sankt Nikolaus. Vi kan med små saker trösta och hjälpa varandra. Vi kan vara nära varandra i det små. Även med avstånd kan vi med en vänlig blick, ett leende, ett brev eller ett telefonsamtal försäkra varandra om att Guds kärlek finns där för oss. Att vi delar samma hopp om Guds ankomst. Vi delar förtröstan på det att Gud inte har glömt bort oss utan att han kommer till oss. I Guds närvaro slutar allt elände att vara just det vi trodde att det var. Räta på er och lyft era huvuden, ty er befrielse närmar sig. Guds frid kommer emot oss. Julens ljus kommer emot oss. Dessa ord blir kvar.
Detta löfte blir kvar. Det kommer finnas längre än allt annat i himlen och på jorden. För himmel och jord ska förgå. Men mina ord ska aldrig förgå, säger Jesus. Och då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Amen. Jaren pore tarn eka o tarn evita at arones konon at arones konon mod samme Arons konung vilken det har Herrans stark och mäktig det har Herrans stark och mäktig det har Herrans stark och mäktig det har Herrans stark i strid. Jaren pore tarne vita, o tararne eka, at arones konum, at arones konum, mot raka, mot raka, dar vilken är den samme Arons konung? Vilken? Vilken? Det har Herran, Herran Sebaot. Det har Herran, Herran Sebaot. Det har Herran, Herran Sebaot. Han är Arones konung. Han är Arones konung. Amen. Amen. Så låt oss bekänna vad kristna tror. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv.
Vi ska snart sjunga psalm 109. Innan dess vill jag bara påminna om kollekten som går till Act Svenska kyrkans julinsamling för alla flickors rätt till ett värdigt liv. Sen vill jag bara säga att jag finns kvar här i domkyrkan efter gudstjänsten, och om ni vill att jag tänder ett ljus i ljusbäraren får ni mejla till mig eller höra av er på domkyrkans Facebook-sida. Vi ber tillsammans överlåtelsebönen. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig så får mitt hjärta ro. Amen. Låt oss bedja. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i våra församlingar som genom döden har tagits ifrån oss.
och som vi nämner vid namn. Selma Axelina Andersson, som avlidit i en ålder av 105 år, 3 månader och 22 dagar. Elsie Ann-Marie Bergström, i en ålder av 85 år, 9 månader och 7 dagar. Inger Annika Granrud, i en ålder av 68 år, 3 månader och 24 dagar. Bert Viktor Hultsved, i en ålder av 85 år, 8 månader och 26 dagar. Sigrid Viola Klingberg, i en ålder av 96 år, 5 månader och 15 dagar. Torun Ann-Sofie Johansen, i en ålder av 81 år, 6 månader och 6 dagar. Stig Arnold Nordström, i en ålder av 82 år, 8 månader och 12 dagar. Carl Bertil Rutsberg, i en ålder av 85 år, 9 månader och 5 dagar. Ingrid Margareta Runqvist, i en ålder av 77 år och 3 månader. Greta Emilia Viola Skogman, i en ålder av 92 år, 11 månader och 26 dagar. Aina Greta Svensson, i en ålder av 99 år, 3 månader och 12 dagar. Antje Elfride Marga Wallin, i en ålder av 64 år, 2 månader och 28 dagar. Alva Margareta Valdaj, i en ålder av 93 år, 10 månader och 8 dagar. Vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi kommer till dig i en tid som ingen av oss tidigare varit med om. En tid av ängslan och oro, av nya utmaningar för kyrka och samhälle. En tid då mångas ensamhet och utsatthet blivit större. Där många får slita allt mer i sina dagliga uppgifter, medan andra får uppleva att allt stannar. Det som är främmande för oss är inte främmande för dig, Gud. Mitt i stormen står du, finns vid vår sida, vill ge oss det vi behöver för att hålla ut. Vi ber om din hjälp. Låt denna pandemi snart vara över. Fyll oss med din omsorg om varandra som kan hjälpa oss att orka och att göra det vi behöver för att hejda smittspridningen. Gud, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för din kyrka, vår kyrka, för alla som lever och verkar i vårt stift, i Karlstad stift. För alla människor och för de som har ansvaret att fatta beslut. För biskop Sören. Vi ber för Dalslands kontrakt.
Ärtemarks, Stenebys, Melleruds, Högsäters och Brålanda pastorat, Åmåls, Dalseds, Färglanda och Frändefors församlingar. För domprosteriets kontrakt, Karlstad pastorat, för Norra Värmlands pastorat, Norra Värmlands kontrakt, Fryksände, Hagfors och Sunne pastorat, Övre Älvdals, Ekshärads och Lysviks församlingar. För Södra Värmlands kontrakt, Kils och Grums pastorat, Forshaga, Munkfors, Grava, Norr-Segerstads och Hammarö församlingar. För Västra Värmlands kontrakt, Arvikas, Eda-Kölas, Nordmarkens och Säffle pastorat. För Östra Värmlands kontrakt, Kristinehamns pastorat, Filipstad, Storfors, Karlskogas och Degerfors, Nysunds församlingar. Vi ber, du som andas genom allt och som inte väjer för något, kom till oss, var hos oss, led din kyrka. Var vi än är, var vi än får bära här, vet du och vi att du bär oss. Vi ber för kyrkor som vi har gemenskap med genom Borgå-överenskommelsen. För Church of England, Diocese of Chester, Vacancy, Bishop of Chester, Bishop Keith St. Clair, Vacancy, Bishop of Stockport. För Evangelisk-Lutherska kyrkan i Finland, för Kuopio, biskop Jari Jokonen. Vi ber för de människor runt om i vår värld som behöver vår hjälp genom ACT och våra förböner. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Thank you.
Ta också emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.